Okej. Ibland kan saker som bara kändes jobbiga i början leda till att någonting känns mycket lättare. Jag har nyligen fått min dator ominstallerad och idag när jag skulle ominstallera Windows Live Movie Maker så upptäckte jag att det har kommit en ny version av Movie Maker som återigen bara heter Movie Maker och som har fått tillbaka en del av de funktioner som jag innerligt saknade tidigare och som har fått ett par nya funktioner som är riktigt, riktigt bra. Så häng med på en liten snabbvisning av nya Movie Maker. Det ser ut i stort sett precis som Movie Maker har gjort förut. Man märker bara skillnaden på att det står Movie Maker här uppe istället för Live Movie Maker. Och om du vill kontrollera vilken version du har så kan du också gå in här på Om Movie Maker och kolla att du har version 2012, för det är den jag visar här. Det första, och det mina ögon direkt föll på som gjorde mig så himla glad, det är att nya Movie Maker har nu äntligen fått tillbaka funktionen spela in berättarröst som fanns i urgamla Movie Maker men som sen försvann. Så om du vill spela in en berättarröst till ett filmklipp eller till ett gäng bilder så är det helt enkelt bara så att du importerar filmklippet eller bilderna och sen klickar du här uppe där det står spela in berättarröst. Och när du har fått upp så här så klickar du på spela in och då kommer din film att börja rulla och sen är det bara att prata till filmen. Om du vill spela in en film så kan du till exempel göra så att du bokar in en tid i våran studio som ser ut på det här viset. Här kan du spela in i en tyst och lugn miljö och du får hjälp att komma igång med din filminspelning. Och sen när jag tar och stoppar inspelningen av berättarrösten så får jag spara den som en ljudfil på datorn. Och jag bara struntar. Här kan man ju vara lite ordentlig och skriva ett filnamn och så vidare. Men jag bara struntar i det utan jag bara klickar på spara för det här är bara ett test. Och sen så läggs berättarrösten till här precis under ljudklippet. Det andra som var riktigt, riktigt coolt är att numera så har Movie Maker äntligen återigen stöd för två ljudspår, eller egentligen för tre ljudspår, för att filmens originalljud ligger också kvar, men det syns inte som ett ljudspår. Men om jag nu väljer lägg till musikfil så är det första jag ser att man nu har fått in ett par snabblänkar till olika musiktjänster på nätet. Men jag tar och väljer lägg till musikfil och så får jag välja en musikfil från min egen dator. Och då ser du att då har jag alltså två stycken ljudspår här. Eller egentligen tre, för jag har även ljud i själva videon. Så att jag har videons eget ljud och jag har musiken och så här min berättarröst. Och det riktigt coola här, det är att Movie Maker kontrollerar ju inte vad som ligger på mina olika ljudspår. Så om jag nu vill lägga till en ljudeffekt här så gör jag helt enkelt så att jag tar och ställer mig någonstans i filmen där jag inte har ett ljud. Och sen så ser jag, här har jag redan ljud på musikspåret, men jag har ingenting på berättarröstspåret. Och då kan jag ta och klicka på den lilla pilen bredvid spela in berättarröst. Och så istället för att välja spela in så väljer jag lägg till ljud. Och sen kan jag bara hämta in min boing boing ljudeffekt. Och så får jag in den ljudeffekten. Det blir alltså oerhört mycket mer som går att göra i och med att man har de här dubbla ljudspåren. Om jag sen vill bearbeta något av ljuden lite grann så får jag markera och sen så kan jag välja om det är musikspåret så väljer jag musikverktyg och så kan jag höja och sänka volymen och tona in och ut det och även dela och ange start och slutpunkt i musiken. Och är det en berättarröst eller om det är en ljudeffekt jag har lagt till så har jag samma sak på fliken verktyg för berättarröst. Och här kan jag alltså finjustera rätt så mycket hur musiken ska vara. Själva videoklippets eget ljud ligger på fliken videoverktyg. Och även här kan jag då välja till exempel att sänka eller höja själva ljudvolymen på filmklippet. Så där till exempel. Men om jag tycker det här är bökigt så finns det också en liten snabbhjälp här under projekt. Här kan jag helt enkelt välja om det är något av ljudspåren som ska framhävas på bekostnad av de övriga. Eller så kan jag plocka fram en liten ljudmix för att tala om vad det är jag vill ska få fokus av ljudet. Här kan jag till exempel dra att jag vill ha mest musik och berättarröst och sen så inte så mycket ljud från filmen.
Under Visa finns det också ett par riktigt trevliga nyheter. Om jag går in på Visa så kan jag dels välja att jag vill visa större eller mindre miniatyrer. Och det kan vara till stor hjälp ibland när man redigerar. Om jag tar och väljer extra stora ikoner så ser jag mycket större vad det är jag håller på med. Dessutom så har jag möjlighet att klicka fram vågformer för ljudet. Och det gör det väldigt, väldigt, väldigt mycket lättare när man redigerar. För att hemskt ofta är det så att man vill spola fram till jag vill och klippa liksom exakt innan jag säger någon viss sak. Och då är det lätt att se här på ljudformerna att precis här vore det väldigt smart att klippa. Jätteanvändbar funktion verkligen. Det sista som gjorde mig riktigt glad, det var att på startfliken under Spara film, alltså det stället där man väljer att slutproducera sin film, där har det också kommit ett par trevliga nyheter i form av en massa nya inställningar. Så förutom de inställningarna som fanns förut så finns det också anpassade inställningar till exempel för olika videosajter. Och nu ser du inte allting, men precis här utanför skärmen så hamnar färdiga inställningar för YouTube. Så att man får ett filmklipp som är perfekt anpassat för att läggas på YouTube. Och dessutom är det så att när man väljer att spara sitt filmklipp så kan man välja om man vill spara det som MP4-fil eller om man vill spara det som Windows Media-fil, alltså det gamla standardformatet för Windows Live Movie Maker. Och oavsett vilken inställning man har valt här på alla jag har testat så har man kunnat välja att spara antingen som MP4 eller som WMV. Och vilket du väljer, det beror helt på var någonstans du ska använda din film. Men sammantaget alltså, ibland kan det vara så att något som verkade riktigt jobbigt från början, det vill säga att börja om från början med datorn, kan göra att man blir riktigt, riktigt nöjd på slutet. Så ha så kul med nyheterna i Movie Maker.